När en orm växer så ömsar den sitt skinn, vilket betyder att ormen tar bort hudens yttre lager. När ormen får helt vita ögon så är det ett tecken på att den snart ska ömsa. Om din orm vägrar att äta så kan det också vara ett tecken på att den snart ska ömsa skinn. I så fall är det bara att vänta ett par dagar, och när ormen är färdig är det bara att sätta igång och mata igen. Vad brukar du mata till din orm? Skriv det i kommentarerna. Och vill du lära dig mer om ormar? Tryck på följ.